Jaha Jimmy, första året i elitserien slutade så här. Femma i elitseriens grundserie. Ni tog er vidare från kvartsfinalen. En härlig batalj mot Indianerna. Och sedan ett relativt kraftigt respass mot Piraterna. Hur ser du på det? Ja, vi är rätt nöjda med säsongen. Vi har satt upp ett mål som semifinal och den nådde vi. Vi hade lyckats många andra lag mycket skador. Men den som slog hårdast mot oss var Kenny Larsen med den låga ingångssnittan hade. Men å andra sidan kom Linus Eklöf in och gjorde en säsong som ingen trodde han kunde. Jag är nöjd. Det är bara att köra vidare nu. Vi ska gå in lite kort på er bana under säsongen som det var en hel del snack om också. Var ni nöjda med den hemmabana? Gick det som i final? Ja. Ni var nöjda med den då? Nej, vi var inte nöjda med den. Det var vi inte. Det ska ni lägga ner lite mer tid på i år i meningen. Problemet är att jag själv inte har någon kunskap om det. Och det är ingen som har jobbat med banan i Eskilstuna på många år sedan konkursen. Det har bara rullat på och vi har saknat bindemedel som ja, du har påpekat det flera gånger i Simon. Så det har blivit lite sandigt, men ja, vi jobbar vidare. Antingen har vi en sån sandbana så får de andra sfärer när de kommer till oss, eller så ska det vara en fin bana. Vi får se. Men med kontentan med det här, är du nöjd med 2013? Absolut, jag är jättenöjd. Ska vi titta på något intressant nyförvärv? Vi har hittat något också och där har vi den unga dansken från Dackarna, Mikkel Mikkelsen. Vad kan han tillföra? Ja, för det viktigaste hoppas att han tillför ett leende i depån. En positiv och glad kille. Det är faktiskt, jag tycker det är väldigt viktigt hos förarna att de har rätt inställning och inga tjurkukar på den svenska. Nej, vi tror att Mikkel kommer bli året på med i serien helt enkelt. Kan inte förstå om man kan släppa en sån duktig junior. Ja, det var snittet, sa Jerker. Du, man bygger laget efter de förare man vill ha. Okej, det får vi ta sen. Nu tittar vi på nyförvärv och förluster. Och det har inte hänt så där jättemycket. Det är väl kanske den klubben som har agerat minst i elitserien. Men vi börjar lite grann med den översta killen, den startsnabb killen. De var till Vargarna förra året, Gregor Sengota. Vad tror du om det? Ja, så med Sengota så var det var ju samma reda som vi inte kunde behålla förstås, eller kunde, vi hade kunnat valt det, men det var också lite den som säger, åttonde föraren och behövde kunna ersätta snittmässigt. Det hade Sengota lägre ingångssnitt och om man kollar på en sån som Sengota så har han inte riktigt haft chansen i elitserieklubbar, så han har hoppat lite, åkt några matcher och stöder stort. Jag tror att pushar någon sån här kille rätt riktning och att man visar att man tror på dem så hoppas vi att han ska höja sig, för vi vet ju kapaciteten och sånt. Vi tittar lite grann på förlusten och där Andreas Jonsson givetvis en tung förlust. Kände ni när Rospiggarna var klara för elitserien att det skulle vara lönlöst och försöka vara med och bjuda? Ja, mer eller mindre, men jag hade en bra dialog med Andreas och jag sa som det var att vi går inte in en kohandel utan du får välja själv. Liksom. Känner du att det är Rospiggarna som gäller då får vi tacka för den säsongen. Och sa han, jag återkommer och sen tog en vecka bara efter semifinalförlusten och efter Rospiggarna var klara. Så sa han, nej men jag kommer åka hemma och då tackar jag för den säsongen har varit. Det har varit intressant. Krzysztof Puskowski var vi inne lite kort på där, men för mig var det en liten överraskning. Vad ser du på det? Var det snittmässigt eller vad var vi inne på? Ja, det var snittmässigt. Puskowski kunde då bara gå in och ersätta om han var kvar. Det var Kenny och Lagota. Och hade då inte kunnat ersätta till exempel Mikkelsen. Och då kände vi att han var lite för högt snitt för att vi skulle ha kvar honom. Puskowski är ju en bra kille, men inte världens gladaste har inte på honom. Tittar vi på truppen då, den kompletta, och vi ser att Gregory Laguta är kvar där. Vi kan börja med Peter Karlsson, som är tillbaka efter en allvarlig skada och har börjat säsongen riktigt starkt. Ja, PK är ju som PK är. Det är ju lite som de här gamla gubbarna. Så de kör igenom säsongen, känns lite som, och sen när det börjar dra ihop sig så höjer han sig. Framförallt nu när jag tänker tillbaka på förra året. När vi började förra året, då var PK nummer 2 eller 4. Oavsett hemma eller borta. Och då var han inte lika bra. Men när han fick kliva in som nummer 1 eller som hitledare. Då levererade han bättre. Och då fick jag lära mig som ledare hur han fungerar lite. Det är lite likadant med den andra åldergubben vi har. Det behöver press på dem. Ja, vi ska ta honom också. Zorro hänger i. Du ser det på honoms kapacitet i år. Alltså, svart och vitt snittmässigt som har sänkt sig år efter år, lite grann. Jag hoppas vi fortfarande och vet att det finns kapacitet i Magnus och
framförallt är det hemma i Eskilstuna. Vi har ett sånt slag att jag tror fortfarande att vi kommer bli väldigt svårslagna på Smedstadion. Borta får vi se hur det blir, men framförallt hemma, och vi kommer kunna börja med sånt som Magnus på reserven. De som har haft Magnus i sina lag vet att han är väldigt bra i det på. Han är ett go i han, och han, alla gillar honom som lagkapten. Kommer ni ha någon gemensam träning? Ja, det kommer ni ha en gemensam träff innan. Det var ju Dalle lite inne på. Ja, vi har 29:e ska vi träffas alla och träna hemma på Smedstadion, och sen bege oss till Kumla och få köra en riktig genomkörare mot Indianerna. Då kommer ni att ställa upp med det bästa ni kan, eller är det några som har sagt att de bara vill träna och inte köra träningsmatch? Det är ingen som har sagt någonting än, men jag vet att Lagosta har någon tävling i Ballakova på torsdagen eller något sånt där, så det kan väl bli lite svårt. Jag vet inte om jag ska hänvisa till kontraktsbrott en vecka innan seriestarten, så han får nu vara ledig kanske. Lagkapten, har vi någon sådan? Magnus Hetterström. Startsjua, kan vi få en sån? Lagota, Sengota, PK, Mikkelsen, Larsen, Zorro, Vispe. Det låter helt okej. Är det här laget starkare än 2013? Om du frågade mig för ett år sedan så har jag sagt nej. Men med facit i hand på hur vi hamnar förra året snittmässigt på före till före, så nej, vi är inte svagare. Och ska vi titta på de nyckelförare i laget? Och där är jag valt. Det var en skräll. Det var det, ja. Gregory Laguta. Han hade faktiskt högt snitt i grundserien på hemmaplan. Han hade 2,7 per hit på Eskilstunas motorstadion. Han blir ruggigt viktig för er. Ja, det är ju vår enda stjärna, och det är den enda som har snittat över 2 och ska väl göra. Så det är mycket, mycket tryck på Laguta, men jag ser det lika mycket tryck på att Mikkelsen, Zorro och att Kenny bibehåller sitt snitt etc. etc. Hur ser det upp i Ryssland under säsongen? Nu tänker jag på ligamatcher. Kommer det att sätta käppar i hjulet för att vi kan oss med då? Ja, käppar i hjulen så kommer det sätta. Vi har ju 3 matcher som vi vet att det krockar med Vladivostok. 3 borta matcher, så det är väl inte de 3 borta matcherna som kommer att avgöra om vi går till slutspel eller inte. Så vi kan få med om vi vill. Sen är frågan hur mycket vi vill bråka med i början av säsongen. Det är ju ett beslut som jag får ta, att om jag väljer att vila honom för att få in någon annan i en borta match. Det kan vara så. Om du inte åker med honom, kommer du över golvsnittet? Ja. Vad har vi för målsättning på det här grejet? Semifinal. Semifinal. Snart dags för seriepremiär. Hur känns det? Ja, det känns bra. Det känns kul att jag äntligen är på väg att dra igång igen. Hur går arbetet i klubben nu inför premiären? Ja, det är väl lika som varje år, hektiskt, och man ska försöka hinna med alltihopa. Och det är mest arenafrågor vi jobbar fortfarande med. Resten ska ju vara hyfsat klart. 2 intressanta nyförvärv genom Mikkelsen och Sengota. Berätta lite om dem. Mikkelsen blev ju, var ingen vi hade räknat med, som vi trodde att Dackan skulle behålla honom, men när inte han fick plats snittmässigt där så pratade vi med Jerker, och Jerker ville ju då gärna att han kanske skulle vara hos oss. Så den värvningen styr ju faktiskt, det var till och med Jalen gjorde klart med Mikkelsen, och det känns riktigt bra. Det är en av världens bästa juniorer med stor utvecklingspotential. Sengota kommer in istället för Burskowski rent snittmässigt, annars hade vi behållit Bursek säkerligen. Men det verkar vara en glad prick, och han är startsnabb, och vi hoppas att han kan växa med uppgiften hos oss. Vilket av nyförvärvena kommer imponera mest på Eskilstuna publiken? Jag tror att Mikkel Mikkelsen kommer göra det. Varför vinner Smederna SM-guld i år då? Oj, det har inte jag sagt att vi ska göra, och det tror jag inte vi gör om jag ska vara ärlig. Men jag har sagt semifinal, så är jag fast vid det. Jag ser att vi går dit på grund av att vi kommer vara hemma starka.